Det är tre skäl till varför taket är så viktigt att göra som första åtgärd. Det första skälet är, gör vi inte rätt åtgärder i taket så kommer det alltid studsa ljud från taket och då funkar inte de kommande åtgärderna bra. Andra skälet är att vi har sällan konkurrens om takytan. När vi tittar på väggar och annat och göra dämpande åtgärder, då är det alltid så att det är konkurrens där. Det ska vara förvaring, whiteboards, fönster, massor med annat. Vi lägger in den första stöten i taket och det beror också på att vi kan använda tjocka material som har en låg kostnad. De vanligaste taken är 15 eller 20 mm tjocka absorbenter. Det är inte tillräckligt. Du behöver ha minst 40 mm. Har du tunt akustiktak, då ska vi visa nu hur enkelt det är att utöka tjockleken till hela 70 mm. Du får då ett suveränt absorberande akustiktak. Kristoffer, vår stjärnmontör, ska nu visa. Om du lägger upp absorbenten, Kristoffer. Nu har vi gjort det befintliga akustiktaket till 7 cm ljudabsorberande tjocklek. Det här innebär att vi klipper bort hela takreflexen. Det är 3 gånger så effektivt som ett som är bara 15 eller 20 mm.